Skandinavisk forening er en søyle i norsk kulturhistorie. Her vanket Ibsen og Bjørnson, og her fant en rekke norske kunstnere sitt hjem i Roma. Nå trues foreningen med nedleggelse. Direktør Marie Kraft har krevende måneder bak seg etter at den dårlige nyheten kom fra foreningens viktigste økonomiske støttespiller, Nordisk ministerråd. Under denne perioden så har man da fra kulturbudgeten draget ned vårt bidrag helt for neste år. Nordiska ministerrådet försöker nu genom att skapa ett annat bidrag utanför kulturen att kompensera, för det är många som har varit upprörda och det har varit många stora reaktioner mot det här. Det blir inte lika stort. Men för nästa år så försöker de hitta någon slags lösning, men på längre sikt så vet vi ingenting. Siden mitten av 1800-tallet har Skandinavisk forening vært et hjem for nordiske diktere, kunstnere og andre som kom til Roma for å hente inspirasjon og kunnskap. Til å begynne med så var jo det her hjemme hos en konsul, som var konsul for Skandinavien faktisk. Og sedan så formaliserer man jo allting litt mer med foreningen på 1860. När den grundades, och då hyrde man sen också en lägenhet som blev mötesplats och bibliotek kan man säga. Där man också kunde läsa dagstidningar och så vidare. I biblioteket lånte Bjørnstjerne Bjørnson sine böcker och Henrik Ibsen var ofta inom för att läsa aviser. Senare blev Sigrid Undset fast gäst i föreningen. Detta är en kulturskatt vi har plikt till att bevara, säger direktören. För att det är så viktigt för det första att inte ta bort någonting som har funnits så länge. För att det finns någonting i kontinuiteten som gör att vi kanske inte vet varför alltid, men att det behöver vara kvar. Det är ett gemensamt nordiskt kulturarv. Och det är väldigt svårt. Det är ju som en museer till exempel, att man ska inte sälja verken. Man ska inte göra sig av med det, för man vet inte hur det kommer bli i framtiden. Så det finns någonting idag att vi behöver bevara det som har fungerat och som fungerar. Och Skandinavisk förening är fortsatt en levande kulturinstitution där nordiska konstnärer kan få ett arbetsuppehåll i Roma. Norske Bjørn Baasen tillbrakte 3 måneder här tidigare i år. Jag tror nog om någon år så kan jag nok se tilbake på å si at det er kanskje noe av de viktigste 3 månedene i mitt liv. Så jeg vet ikke helt hva slags resultat det vil føre til kunstnerisk, men jeg er sikker på at det utvilsomt kommer til å bli noe viktig ut av det, for min del i hvert fall. Et enestående nordisk møtested går en usikker fremtid i møte, og det handler om småpenger. Det årlige bidraget fra Nordisk ministerråd er på mindre enn 2 millioner norske kroner. I dag når man prater så mye om at vi måtte ha et nordisk samarbeid av andre årsaker, så skulle det være veldig konstigt om det forsvann. Og vi er tross alt, alle de nordiske länderna, inte bara Norge, har trots allt en ekonomi så de skulle kunna klara det här. Det är inte så att det är länder kanske som är i, även om det finns en viss typ av ekonomisk kris, absolut. Så är det inte liksom, det skulle inte påverkas av att man ger en liten del av den här gemensamma potten till föreningen i Rom. Jeg spør direktøren hva de økonomiske nedskjæringene egentlig bunner i. Hun frykter at det handler om historieløshet. Det sier også kanskje mye om hvordan man ikke riktig har en oppfatning om at verden er litt større og hva som hender utenfor. For jeg kan tenke meg at det er både den her, at det har hendt saker her inne som vi virkelig i vår kulturhistorie og de store liksom, konstnere og navn vi har i vår kultur, de har vært her, nesten alle. De seneste 150 årene. For katolsk NO, Arnt Stefansen, Roma.